Det har gått nästan 12 år sedan det svenska boybandet toppade listorna i USA och sålde ut konserter över hela världen. Att göra en så kallad comeback för ett boyband väcker såklart mycket förväntningar och frågetecken bland fansen. Snyggt att de gör comeback nu. Det känns skitkul tycker jag. Jag fick precis nyheten att de ska göra comeback. Jag har alltid haft en enorm respekt för det gänget. Så det känns skitkul tycker jag. Stort lycka till då. Att det blir en comeback är ett faktum. Men hur det kommer att gå för det svenska boybandet, det återstår att se. Jag vet inte vad hon ser hos en sån som mig. Kanske är det för att jag har ett band. Det fanns en tid när vi var hetast. Det dog ut som fan. Att unga killar sjöng från hjärtat med dans. Boyband comebacker kan alltid floppa. Men snygga män går sällan och stoppa. Nu är vi här igen. Tjejer, att vi var snygga och bra. Men sen så hände grejer. Tiden kom ikapp och vi började få tunt hår. La på oss några kilon alla år. Bara går, ni förstår. Det ni får i fyra avdankade. Ganska lågt rankade. Popstjärnor två blev knarkare. Vi punkar bröd, vi måste ha comeback pengar. Vi saknar tiden när vi var på posters över sängar.